Ja, vad bjuds det på idag då? Hej, idag blir det gullsparrid och det är en seabree. Det kommer från Turkiet, en liten fin firre så här. Finns inte i svenska farvatten, men den är en hel fisk som vi har i fiskdisken. Och till att börja med så är det ju bara att öppna upp fisken i buken, sådär, och ta ut och tvätta ur ordentligt inuti och se till att den är ren och fin. Och spola av den med vatten. När man har gjort det oljar man med olivolja och salt och så in i på grillen. Ja, då är det dags att salta filarna lite grann. Det kan man göra rätt så rejält utanpå och inuti. Så, och så tar vi lite salt inuti. Så där och gnider in det sen. Och så tar vi lite olivolja. I det här fallet var det från butiken lite lyxigare variant här. Så där. Lite i buken här på sidan. Buken på andra sidan. I buken på andra sidan. Så där. Och så smörjer vi in dem med det här. Olivolja och salt. Så. Då tar vi dem här och springer bort till grillen. Jag tog ett gammalt butiksinredningsgaller här som jag hade. Och så lägger vi på fiskarna. Sådär. Då får vi vänta kanske en 10 minuter, en kvart. Får vi se här hur de tar sig. Det är bara att vänta och se. Och så vänder vi på dem. Perfekt. Då ska vi se hur fisken ser ut på när vi har grillat ena sidan här. Sådär. Härligt. Lite randig och brunaktig här. Låt Selma vända då. Så. Du får ta vända nästa sömma. Så. De ser ju goda ut. Ja, hur ser man att den är klar nu då? Jo, men nu ska man känna på den och se att det köttet är vitt rakt igenom. Och det är bara att öppna upp och titta lite grann så att det vita köttet har blivit vitt rakt igenom. Och det känns här nu också att den är riktigt stum. Den är inte sladdrig längre, utan får ligga på nu 5-10 minuter till, lugnt och fint, så är det nog perfekt. Då ska vi se här hur om fiskarna är lagom här. Vi kan göra så att vi öppnar upp och tittar lite riktigt här. Nu vet du. Så, om vi öppnar på skinnet lite, så. Här är gälarna. Titta så fint det lossnar. Och kan vi titta ut med benet här, om det lossnar från benet hela vägen. Nej, här ser man att det är lite för rått fortfarande. Så den får ligga på nu i alla fall. Säkert 5-8 minuter till. Och gosa till så här. Nu har den legat på rätt länge här. Och vi lyfter av skinnet lite och så tittar vi här hur om den lossar från benet. Ja, titta här. Så här. Nu ser det trevligt ut. Så, här har vi riktigt gott kött, vitt kött som lätt lossar från benet. Gott till är lite persilja som man kan ta på och sen rikligt med citron. Det är riktigt gott. Så, det är bara att prova på att grilla och det här går också jättebra att steka fisken direkt i en stekpanna med rikligt olivolja. Det blir precis lika bra. Det är till och med nästan lättare att skinnet blir ännu knaprigare och ännu bättre. Så att prova att grilla lite fisk. Eller steka. Det går bra. Ha det fint.